den här vloggen gästas av våra kanalkompisar 22 kvadrat. Jag tvingar Hampus, Linda och William äta snor, hundmat, svettiga strumpor. Sen så här, är Kejo och Hampus tillsammans? Och vad är det för svart ludd som ligger i badkaret varje gång William har badat? Fortsätt kolla! Och i Peter Starsoffan så har vi Hampus, Linda! Oj. Och William! Wow. 22 kvadrat! Peter Star! Ja. Ni har ju ett program som heter 22 kvadrat. Yes. Ja. Och ni bor på 22 kvadrat. Eller, ni nej, bor... Men alltså det kändes så oödmjukt att bara 70 kvadrat är P3. Ja. Så att vi tänkte att vi twistade lite. Ja, exakt. Och sen så gör ni YouTube-filmer och sånt. Precis. Bland annat busringningar. Och så sketcher. Och så måste vi prata om det här då. Den oundvikliga frågan med William och Brutus kuken. Alltså jag tycker inte om segmentet busringningar. Det är ju kul att se på, men jag tycker inte om. Det är ju inte kul att spela in det. Nej, det är inte så mycket. Förutom när de andra gör. Men ja. jag får panik. Men jag tycker inte heller om det. Jag tycker jättejobbigt. Det mest tittade busringningen, det är ju som sagt var när du bröt kuken då, eller då? Ja, det var ju fiktivt också. Det är William. Yes, det är mitt namn. William Spets, får jag fråga, var det du som ledde Melodifestivalen nu i lördags? Ja, jag vet inte riktigt om det hör till. Förlåt, det är lite personligt. Den är lite uppsvälld. Den är lite större än vanligt. Precis, och inte på det bra sättet. Men det är ju lite svårt för mig att göra en bedömning bara så här. Så egentligen så tror jag att jag skulle behöva någon form av bild. Så, har du Snapchat? Vad sa du? Om du har Snapchat så skulle du kunna kanske skicka en bild. Och så kan vi ta emot den här och så kan jag se då hur det ser ut. Och det var ju någonting som blev riat då mot dig. Ja, det var ju busigt. Ni får berätta, ni planerade. Ja, berätta om det. Det är mitt stoltaste ögonblick, det bästa jag gjort, tror jag. Vi kom ju på det här, nej det gjorde vi inte. Jo, det växte fram så här efter en månad tror jag. Ja, det var en lång process. Jag ringer ju upp henne och tänker berätta för henne att det var en busring, för det var jag som skulle busa mot henne. Hejsan Monica, det var William Spets här igen. Det här var en busringning som jag precis utsatte dig för. Ja men no shit att det var så. Jag blev ju nästan paff, för jag trodde du skulle bli obekvämare än vad du blev, kan jag säga. Vi körde på hela, vi tänkte så här, du kommer nu avbryta det här långt tidigare. Vänta, men, vänta. Detta är alltså Louise Nordahl, vi har riggat det här William. Det är riggat. Du är blå. Har du sett några så här typ sprickor i er vänskap nu? Nej, du kan inte lita på de här två. Nej, men det är ju ett prov för tilliten att vi gör det här rollprogrammet tillsammans. Det har ju skadat våra relationer. Ja, det är. Ja. Vi är ju inte kompisar i verkligheten. Nej, är vi inte. Vi är ju enbart kollegor. De är kompisar, vi älskar varandra. Ja. Men det hade varit kul att få veta en så här fakta om... Ni berättar någonting om varandra, hur ni är att bo med, som typ... Ja, vi vet inte det, men ni vet det. Men alltså så här, vi kan ju börja med att säga att hela vår lägenhet är ett förfall. Ja, just nu kan du berätta om hur det var i början? I början när vi flyttade in Hampus, då var det jätterent, det var jättestädat. Sen kom Linda. Nej men, du... Jo, men det var ju nej, alltså allvarligt, jag har varit där hela tiden. Vi har inte kunnat rensa golvbordet på ett år. Nu rinner det inte ner, nu blir det bara så här översvämning i hela badrummet. Så nu måste man duscha med proppen i badkaret. Sen får man tömma för hand så här långsamt. Vi måste så här duscha i varandras duschvatten. Fyll upp ett badkar och sen så lottar ni, vem ska börja bada i det här vattnet? Ja, okej, det du va? Typ så kör du i badvattnet och sen bara... Då skulle du få duscha sist varje gång, för det är väldigt äckligt när du har duschat. Ja, alltså, jag vet... Oj, vad är det då? Det här är jossigt. Det är svart i hela badkaret. Det är svart i hela badkaret. Jag vet inte, men ni har också damm. Nej, men damm? Alltså, vem har damm på kroppen? Ludd eller vad det är? Ludd, ja. Jag är en ren människa. Att du är, att vara grumligt i vattnet efter man har badat, det är okej. Okay. Men alltså, att det är totalt svart, alltså med stora tovor. Det är inte svart. Det är inte svart. Stora tovor av någonting som förfaller från din kropp, det är helt så här sinnes. De gillar ju att krydda. Var döljs i luddet då, innan du... Ja, men det är det. Jag fattar inte vart det kommer ifrån. Nej, för det är, jag kan erkänna, det är lite ludd ibland. Men jag fattar inte vars lagras där. Linda sa såhär, jag har ganska mycket hår på benen. Så jag tänker att det fastnar i håret. Ja. Och sen att det liksom lossnar.
hittar någon på vatten. Du kan ju säga någonting om någon av de här två. Välj någon och så säger någonting juicy. Hampus pratar i telefon med mig. Nej, det gör jag verkligen. Alltid när jag kommer hem, då vet man så här, jag säger inte ens hej. För att jag vet att jag kommer inte kunna prata med honom förrän kanske efter en timme. Nej. Vem pratar du med då? Men det är olika människor till, men jag pratar inte telefon så här ofta. Det är bara så överhuvudet. Nej. Linda påbörjar saker överallt och slutar aldrig. Alltså, jag påbörjar. Nu sitter jag vid datorn här. Oj, jag lämnar datorn här. Nu går vi vidare hit. Här ska jag röja lite. Nej men gud, jag lämnar det där. Nu tar jag upp en lerpastemacka när jag lämnar den också. Det finns inte riktigt avslutat projekt i hela lägenheten. Hon flyttar in i januari, hon är inte avslutad någonting. Så det ligger så här leverpastejmackor i hela lägenheten. Ja, jag har gömt dem lite i olika vrår. Okej, luddaren, prataren, leverpastejmackaren. Det är så. Vi ska göra en liten challenge. Åh! Gud, jag vet vad det här är. Åh nej, alltså, man ska äta äckliga saker. Fan. Men det är bara godis. Ja. Nej, det är något som är äckligt. Det är såna här special jelly beans. Där vi har, de ser exakt likadana ut. Som någonting äckligt. Och man vet inte vilken jäkel som är äcklig. Det är någon av de här fyra som är äckliga. Det kan vara fler. Oj. Och det kan vara noll. Vi har lite olika jelly beans i olika färger och olika smaker. Det vi kommer göra är att vi kommer ta en var först av en viss färg. Och den vita smaken, den kan vara baby wipes, alltså såhär våtservett. Eller inte det bästa. Eller kokonöt. Kokonöt eller våtservett. Ingen vet. If you need to, ja, säg bara till om ni behöver. Okej, får jag börja då? Du börjar välja en bit, men du äter inte den direkt. Gud, det är tänkbar. Okej, jag har testat att lukta på dem, man känner ingenting. Nej. Okej. Åh, för fan, det är så okay. Tre, två, ett. Där. Men det här var kokos. Nej, jag fixar vätten, men det var gott. Du har övergång så tror jag, servett. Men var det är inte så farligt. Det luktar servett ur dig. Jag får lukta. Fräscht. Lime eller gräs. 1, 2, 3. Lime. Lime. Ja, jag fick då gräset. Du mannade ingen reaktion. Så det finns det så äckliga, jag vill typ bara bli av med. Men jag är rädd för de här prickiga. Ja, vi tar den bruna nu tycker jag. Okej. Okay. Okay. Det kan vara hundmat. Oh, eller chokladpudding. Chokladpudding eller hundmat. Jag har inte fått någon god, jag har bara fått två. Jag har bara fått två goda. Ja. Kommer. Okej, kör. Åh, för fan vad det luktar. Det smakar verkligen som hundmat luktar. Jag vill inte spela med. Nej men sitter man här i mitten. Mellan två. Varför får jag aldrig någon god? Har vi dålig karma? Du har jättedålig karma. Jag har åt helvete. Det är luddet. Linda, du får välja färg nu. Okej. Vi kan peka på den här. Sundare, tic tac. Jag väljer de gröna. Åh gud. Nej men gud, där är spia. Okej, nej. Jag väljer det här. Vänta. Lyssna på den där. Där. Juicy päron. Okej. Eller storkråkan. Nej! Kör! Yes, päron! Fick du päron? Jag kan inte avgöra. Nej. Du känner att du fick snor. Jag får lukta på din mun. Nej. Okej, jag fick päron. Alltså, du har så dålig karma. Alltså, nu luktar han både hundmat och kråk. Och matservett. Åh fy, jag blir äcklad av hinken. Nej gud, jag trodde att det var det värsta. Nej, vad är det nu då? Men jag tycker inte det här är kul. Alltså varför... Okej, vi tar den orangea. Nej, du fick klart sist. Det här är... Vänta nu. Det är ryggat, William. Nej, okej. Alltså det här är det värsta, så jag vet inte om vi ska spara den sist, men... Ja, nu tar den ut. Persika. Eller spya. Eller spya. Nej! Åh, så det luktar hundmat! Hon håller i sig i hår! Nej,
Men det blir värre om du håller upp med. Men håll inte så där. Det är ju hundmat och grejer. Hundmat och spyr och stor kråka. De värsta är över, de värsta är över nu. Dålig stämning, säger de hela. Hampus, vilken färg vill du köra? Jag vet att en av de här är svinäcklig av erfarenhet, men jag tror det är den, så vi tar den. Vi börjar med den? Ja. Okej, tutti frutti eller stinkande svettiga strumpor? Åh, han, det var den som var. Så jävla vidrigt. Men varför säger jag? Nej. De är väldigt fina. Ja, ser ut som ett litet ägg. Lite ett påskiskägg. Okej, ska vi köra? Okej, två, tre. Jag ber om ursäkt, kompisar, för den här jävelskapen jag utsatte er för. Okej, ska vi bara riva av plåstret? Nej, fy fan, jag orkar inte än typ. Jo, Hampus. Nu är alltså, jag är så leds nu så att... Ja, men... Smarigt popcorn ju... eller ruttet ägg? Nej, fy fan, den här är så äcklig. Ett, två, tre. Så farlig om man får tugg i mig, ta tugg i mig! Vatten alla band! Förlåt igen. Det är lugnt. Ja, det var roligt. Ja, alltså ett vi kommer tag. Skratta efteråt åt det här om 10 år och bara ha minns ni det måste där? Måste bara låta tiden gå. Ja, det är med några år. Hem och kurera sig. Ja. Du är på väg att få feber här. Ja, alltså jag är så mörd så att jag... Han är ju helt sliten. Ja. Ja, men här, ni vet precis känslan man på att bli sjuk och man bara så kallsvettas och jag bara... Vi har en fråga till faktiskt till Hampus. Den kommentaren ni har fått flest på er YouTube, alltså er YouTube-grej, det är ju såhär: är du Keyos pojkvän? Jag är Keyos pojkvän. Så, nu kan ni sluta fråga om det. Men de har gjort slut. Va? Men säg inte det, folk fattar inte sånt skämt. Nej, inte det där. Har vi ett slut? Klick. Nej, vi har inte ett slut, vi är tillsammans. Ja. Bam! Bam! Nej, men nu ska vi göra lite rolig så här grej. En till känner. Nej, men det här, detta är roligt enligt alla. Okej. Okay. Jag ska fråga en fråga, så ska ni bygga ett svar, fast ni får bara säga ett ord var. Oh, vad är det värsta som skulle kunna hända hemma hos er? Det. Är det? Att. Det. Börja. Vad sa du? Börja. Läcka. Lund. Från Williams säng och ta sig på YouTube. Oj, till Hampus säng. Ah, fan vad obehagligt. Det var klippen alltså fan. Ett monster. Ett lugnt. Får jag skida dig? Men gud, är du Keyos pojkvän? Vad händer ikväll? Ikväll ska vi titta på. Nu har du makt, nu får du ju välja exakt vad du ska kolla på. Ja. Får vilja fortsätta sen? Ja, om inte du sätter punkt. Du fortsätter. Ja. Håll. Fast. Vi. Ska. Inte. Göra. Det. Punkt. Om ni skulle få radera alla emojis, utom en, för resten av livet. Det finns bara en emoji i emoji-listan. Oj. Vilken skulle det vara? Den här dansande kvinnan. Ja, jag skulle också vilja ha kvar den. Tango. Vänta, i vilket sammanhang använder man tangokvinnan? Hela ja, tiden. Ja, men det är nog bra, för man kan ha den när som helst. En tangokvinna är salsa typ. God kväll. Linda, jag skulle nog... Men jag vill ju också ha tangokvinnan. Ta något annat nu. Ja, det känns... Släpp den jävla tangokvinnan nu. Den är min! Jag vill ha den här med... Som gråter så här med tårar. Hampus då? Jag skulle ha kvar hjärtat. Ja, fan, varför valde jag inte det? Det är så bra, alltså, det funkar alltid. Ja, man kan, man slipper svara. Det är så många meddelanden jag inte svarar på. Bara ett hjärta, det säger så mycket. Vad ska du göra ikväll? Du bara... Ja, alltså hjärta. Men den är bra. Den är bra. Ja, jag förstår dig. Väldigt användbar. Du då? Enhörningen. Ja, den är bra. För den är så fierce, så man bara... Fierce. Den är lite unik. Ja, den är unik. Den är lite så här sparkly. Ja. Ja. Jag vill bara ha en grej till. Och det är att alla som tittar på detta ska bara skicka en emoji. Så som Hampus brukar göra när han inte orkar svara på sms. Ja. Bara skicka vilken eran, den enda ni skulle vilja använda. Okej, vi visar vårat på tre. Ett, två, tre. Nej,
Jag skrattar. Jag skulle ha skrattat. Okej, 22 kvadrat. Ja. Vi drar borsta tänderna. Åh, oh, gud, snälla. Ja, hej då. Hej då. Ha det bra. Usch, ska någon spy lite?